kurderna till exempel. Så att de här rebellerna riktar ju också vapen mot kurderna. Vi kan ju i princip bevisa att det är just de här vapen som Hitta Rakhna har importerat då som används mot kurderna. Men det finns ju en sån dynamik i det också. Så det är inte helt enkelt att rebellerna är någon sorts allmän god kraft mot onda krafter. Så lätt kan man liksom inte göra det för sig. Mm. Jag ska också säga att i västläget är så att det är misstänkt för något brott än. Så mycket Kajsa Norra som tillsammans med Carolina Jensby låg bakom dagens avslöjande om vapensmuggling till Syrien. Aye, aye.